I samband med att vi kommer hem till dig för att kunna ge dig ett pris går vi igenom hur mycket du vill göra själv och vad vi ska hjälpa till med. Vi anpassar vårt arbete efter dina önskemål, såklart. Våra medarbetare hanterar ditt gods med varsam hand och du får hjälp med allt från arvegods till elektronik på bästa tänkbara sätt. Våra medarbetare arbetar alltid säkert och trots ibland tunga möbler går hälsan före ohälsan. Vi har verktyg och emballage som skyddar dina möbler och våra medarbetare från skador. Vi har full försäkring och utbildning för att du ska vara säker på att det du bryr dig om kommer fram till sin slutdestination på ett säkert sätt. Vill du så packar vi även upp och monterar dina saker på det nya stället. Välkommen till Gävleborgs flyttservice. Vi flyttar branschen. Mitt namn är Niklas Backlund. Det känns som att eller, det är större krav på er. Ja, vi har ju något på gång här. Det känns verkligen så. Ja, då hälsar vi er varmt välkomna till Gävlepodden och ett lite försenat månadens spelare i juni. Det har varit semestertider för oss alla, men nu är säsongen igång igen. Och då har vi med oss månadens spelare i juni, Leo Englund. Varmt välkommen. Tack så mycket. Och grattis då, om man säger. Ja, men tack. Det har ju varit uppehåll nu. Ni har tränat några veckor när det kommer ut. Mm. Men det måste kännas skönt att gått på semester med den här fina avslutningen, fina juni ni hade. Ja, men absolut. Och nu har man fått tid här på semestern och sammanfatta våren också och gå igenom för egen del och såklart kolla på liksom, hur vi kan göra saker och ting bättre under hösten. Men såklart en skön avslutning på våren och med facit i hand så gör vi en stark vår. Så nu har det varit uppehåll och träning på egen hand innan vi körde igång här för drygt 2 veckor sedan. Och ladda batterierna och det känns kul att ska komma igång igen. Hur lätt har du som spelare att kunna sluta tänka på fotbollen på semester? Tänker du alltid på fotboll eller tycker du det är skönt att kunna släppa bort det? Liksom, sådär? Nej, men jag tror att för min egen del så tror jag blir bättre på det med genom åren tror jag när jag var... När jag var yngre så kändes det verkligen som att jag hade svårt att koppla bort det. Och jag säger inte, man tänker ju det automatiskt att man tänker på fotboll och man hela tiden har det med sig hur man lever liksom, med träning och vad allt kostar och allt runt omkring. Liksom. Men ibland är det viktigt att kunna stänga av också och för att kunna liksom, ha känna den här energin när man väl är... när det väl är dags igen. Så att det är alltid skönt med ett break på sommaren där man får träna på egen hand och liksom reflektera lite och titta på vad man kan göra bättre under hösten. Och sen brukar det gå väldigt fort igen när man blir sugen igen. Så att det är några dagar sen börjar det krypa lite i kroppen igen. Och den här egna träningen, vad består den av? Nej, men vi får ju ett fysprogram av Mange som där det är egen träning. Det är allt möjligt från löpningar till styrkeövningar och så vidare. Så att han är duktig på det där och det är någonting som är viktigt att man inte stänger av utan håller igång och de som kanske har varit borta eller skadade eller inte spelat så mycket kanske får tid att jobba i kapp och de som har spelat väldigt mycket kan behöva återhämta sig lite också. Så att det är en viktig vila, den här halvtidsvilan på sommaren. Mm. Och ni har ju varit igång några veckor nu. Jag var uppe och kollade för några veckor sedan faktiskt på en träning. Var hög fart och när jag kollade var det otroligt varmt också. Mm. Kan du berätta lite mer för oss? Vad har ni fokuserat på sen ni kom tillbaka? Nej, men egentligen första veckan var en, ska man säga, kändes som en återstartningsvecka där man kände att man började komma igång igen. Det är fotbollen en otrolig färskvara och man blir lika förvånad varje gång när man inte har
sparka boll på någon vecka. Även om man springer och gymmar och kör styrka och allting, så är fotbollen en otrolig färskvara med timing och allting. Så det har varit egentligen att komma igång och starta igång första träningspassen. Sen har vi såklart börjat titta på delar i spelet också och förbättringspunkter som vi vill göra tillsammans inför hösten. Mm. Kommer vi se någonting radikalt nytt del i spel? Ja, bra fråga. Det får du fråga Micke om. Men det känns som att det känns ganska liknande hur vi avslutar våren. Det känns som att det är det som är tanken. Och sen som sagt finns det alltid saker vi jobbar på. Och exakt hur vi kommer att ställa upp på lördag och vilket system och vilka som kommer att spela, det har jag ingen aning om. Utan det, men vi har kört igång och man känner igen det mesta. Sen har vi såklart pratat om delar i spelet, vi som lag, hur vi, vilka saker vi ska göra bättre såklart. Mm. Och det har ju hänt en del på transferfönstret för IFs del. Kan vi ta det från Axel Näsholm har lämnat, men framförallt kännbarstruppen Albin Lokangas har lämnat till Värnamo. Vad kommer vi saknar där? Nej, men Lou är en fantastiskt duktig spelare och han har varit här i många år och alla vet exakt vad vi har fått ut av honom. Han är så det är jättekul för honom att ha fått ta det steget och det är han värd. Och som sagt, det är en bra kille också som är omtyckt av allt och alla och har liksom varit liksom haft en stor roll utanför planen också, så det är klart att det är ett stort tapp. Men som sagt, det är ju bara att önska honom lycka till, som vi alla har gjort, och hoppas att det ska gå bra för honom. Mm. Och så har vi fått in en ersättare där, en skotsk vänsterback, Alex Cooper. Hur har han sett ut på träningarna? Nej, men jag tycker att det ser bra ut. Det verkar vara fart i honom och ser ut att ha en väldigt bra vänsterfot. Så jag hoppas han känns sig välkommen och han verkar vara en bra kille. Känns som att han kommer passa bra in i lagbygget, och utan att ha sett han i match än så känns det som att han kommer bidra med mycket. Så känns det min första känsla i alla fall. Vad tycker du, vad skiljer sig från Louis i spelsättet? Det är svårt att säga. Det har jag nog sett han för lite egentligen för att gå in på exakta detaljer, men han ser upp ut och har en bra vänsterfot och känns som att han är väldigt offensivt lagd. Känns som att känslan att han kommer kunna täcka sin kant i båda riktningar. Men sen just att jämföra de två, det är för tidigt och för svårt att göra nu. Mm. Och så har vi fått in ett lån från Sundsvall, Karlström. Vad har du att säga om han? Nej, men också se pigg ut tycker jag, och verkar också vara en bra kille som känner lite av några andra i laget sedan tidigare. Och han har sett pigg ut på träningarna och liksom känns som att det kommer vara ett tillskott med energi och kvalitet i laget också. Mm. Och så har vi ju tredje nyförvärv som ska presenteras ikväll. Men när vi spelar in det här så är det inte offentligt vem det blir. Nej. Så vi låter väl vara så. Ja, precis. Men det verkar som, enligt ordförande på Twitter, en målglad spelare. Så vi antar att det är en anfallare. Så lite konkurrens där. Och det behövs väl efter att Jakob Hjälte blev långtidsskadad. Ja, men det är alltid nyttigt också att ha spelare som kan komma in och bidra. Och försöka göra oss starkare såklart. Så att det blir nog bra, tror jag. Mm. Jag tänkte att vi kan blicka framåt lite. Säsongen börjar som sagt på lördag med hemmamatchen mot BK Forward. Och sen är det Sylvia, Haninge, Piteå och Karlstad. Två stycken toppkonkurrenter. Men nu på hemmaplan då. Har ni börjat blicka framåt mot Forward nu på lördag sådär? Vi har faktiskt inte varit inne på den matchen än. Det känns som att det kommer komma, vi ska träningsspela nu om någon timme och sen kommer vi nog börja med det redan imorgon eller eventuellt på onsdag eller torsdag. Så att jag tror vi ska städa av den här matchen och försöka få igång kropparna lite nu och sen känna på matchtempot igen och detaljer i våra spel, och sen börjar vi titta framåt mot fåran. Verkligen, sitter ju otroligt fint läge nu inför hösten som vi pratade om innan. Är du en person som visualiserar saker framför dig, vad man ska vara om en månad eller en match? Där?
Nej, egentligen inte. Jag tror nyckeln är också att försöka titta så långt. För det är lätt att man tittar och man antar saker. Det viktiga är bara vad man gör varje dag när man är här på träningen och nästa match. Det är det som gäller. Det är svårt att spekulera i vad som är om en månad eller om tre månader. Det skulle vara väldigt tråkigt om man fick veta det. Det skulle kunna vara väldigt kul också. Men framförallt det handlar tror jag om att ta en match i taget, en dag i taget och fokusera bara på nästa fight hela tiden. Mm. Ska vi göra så att vi avrundar dagens match då? Mm. Då får vi se om du blir månadens spelare juli, augusti också. Det kan finnas en, det är trevligt om det blir det också. Vi får se. Ja, precis. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Och stort tack för att ni tog er tid att kolla på oss.